Detta är Flåklypa Radio. Vi sänder på 13 kilocykler med fri krans. Station drivs med aggregat beintrocka av mejeriassistent Emanuel Desperados och är på 10 kilowatt. Vissen är i humör. Vi begynner med morgonmelodin på grammofon. Då har mor Norge kastet vinterhammen och morgonsolen tittar över kammen. Och husbon står och fryder sig på trammen och glad han hever glasset sitt med... Klocka är nå 7:55, precis. Nå vaknar folk i räckehus av blocker och morgonfuglen på sin make locker. Det kallas yrt i alla hönseflocker och hans man skulle säga som var. Nå är klocka 7:58 nöjaktig. Setra är det morgonliv med glada brek och raut och det är fryr bland människor och nöt. För dig jag står och myser om mot sola, där hör hon det kända vrinsk från fola och skönner att hon får besöka Ola och sedan går hon glad till Kröjsmäst. Och då är klocka 8 akkurat. Vi får kort om sport. Detta var kort om sport. En reportage från den stora konkurrensen i brusrap med tellöp i Västra Slidre igår. Vi sätter över till kriminalteatret hvor de sender annen episode av Gyseren, Døden er sulten. Resyme. I Lady Pinkershills hjem på Belgraves skvare ligger det fire personer i det blå rommet, myrdet på en uforklarlig og bestialsk måte. Hovmesteren, en fordektig type med stripet vest, kommer nettopp derfra. Skal det være lever eller nyrer, frue? Vi får ønskekonserten. Mødrehjemmet Lausbrett har holdt bassar og sender hele inntekta til fondet. Alle sammen vil høre gamlemor og versleblakken. Den kommer nå.